Ja. Här ska vi visa en aktiv tolkningsbas. Det heter Skycom. Vi säljer väldigt många år. Här har vi baksidan. Här har vi en strömkabel. Den har ställbar delningsfrekvens här mellan 40 och 150 Hz så att man skär bort de övre frekvenserna. Ställbart HF-filter. Här är ingångsnivån. Här har man en fasknapp som man kan ändra så att den går antingen plus eller minus. Så man ser vilket läge den går bäst. Det testar man det fram bara. Och här har vi balanserade XLR in och ut. Och vi har kablar också om man vill koppla den här till en vanlig hemstereo. Så har vi RCA-kablar som man... från XLR till RCA som man kan koppla till en vanlig hemstereo. Och där går in med strömkabeln. Där är på av. Ja. Och här är det ett stativfäste. Så man kan stoppa på ett stativrör och köra på en topp. Bärhandtag. Här sitter elementet. Och det är 500 watt peak, 250 watt musik, 125 watt RMS i förstärkaren här, och elementet är lite starkare. Så det var den här modellen som heter Skytec SMWA 12 och beställningsnumret är 170749. Och där ser man ännu bättre. Så det är den modellen.